Idag är det plåtning tillsammans med Pallens. Och jag ska bli sminkad för första gången av en så här professional makeup artist. Makeupen satt. Det blev inte som en drag queen tyvärr. För Simon makeup. Så himla fin blir det, Simon. Så de här är jättetajta. Yeah, they're really tight. That's probably why they call it tights. But these are like super tights. Okej, är det för att få smooth shots eller är det liksom... Så han sitter inte i rullstol på riktigt liksom? Nej. Alla lösningar är bra lösningar. Det är ju verkligen som man säger så här, på plåtningar och filmningar, att det är så skitlång väntan. Nu väntar vi på... Ja, de håller på att kutta runt den här rullstolen och filmar Anna när hon springer fram och tillbaka. Det är kul! Det är dags för en ny location i skogen. Alla är fortfarande rätt så positiva och glada. Sen är vi i vägen rätt mycket också. Så kolla denna riggen. Det som är bra det är att säkerheten går före allt. Ja, den sitter bra nu. Det är väldigt glamoröst för mig och Simon. Vi ska dela på en t-shirt. Och turen har ju följt min sida nu att jag har fått den efter Simon. Så att... Knappt svettig. Alltså det är jättegott. Bara för att beskriva känslan. Det var lite grann som att ta på sig en tröja. Alltså som man har badat i. Vi väntar. Anna som ska plåta sig hela tiden. Förstår inte vad det är som gör att hon är så viktig. Och, alltså när de plåtar oss så bara så här. Ja, en bild. Sen bara det är klart det är bra. Nu är färdiga. Och sen väntar du också? Ja ja. Alla väntar. Ska vi gå och äta våfflor snart? Blir det våfflor? Vänta. Chefen säger nej. Han är chef. Det är bara att rätta sig i ledet. Vad har vi för alternativ matmässigt? Vi har våfflor. Vad vill du äta? Jag vill äta våfflor. De har sallad och lasagne. Och sen har de våfflor. Yes! Efter mycket överläggning och mycket lobbyverksamhet för min del så blir det äntligen våfflor. Location 3. Alltså sjukt nervös för att den där vita bilen där. Den var tvungen att köra ner åt sidan för det kom en annan bil. Och den var så här, det kändes som att den skulle välta. Gjorde den inte det? Alltså det var ju ett hjul gick ju från marken. Kolla nu. Nej fan alltså detta gör mig sjukt nervös alltså. Sådär ja. Ja. Okej. Ja. Nej jag blev så nervös. Men det gick bra. Skönt. Bra jobbat allihopa. Bra jobbat. Nu är det... Som vanligt, jag tittar på när andra jobbar. Visst såg det ut som att bilen skulle välta lite grann? Eller? Va? Jag ska inte alls bli plåtad där. Vad gör jag här då? Film. Ska de filma mig? Ja. Oj. Du gör ju det hela tiden. Ja, jag är. Jag bara tänkte, jag var mer... Finns det någon mer självgod människa? Nej. Än han. Nej, fast nu var jag mest orolig för min makeup. Ja, men... Den är obefintlig så det ska inte vara några problem. Nej, då ska jag gå och få den påbättrad. Do you need more makeup? Oh, over here. Now it's ready. Done! Alltså, det är så lätt. Hej då! Tack för idag! Väldigt rolig dag. Väldigt speciellt det här med allt här väntandet. Skitlång väntan. Mycket väntan. Vi väntar. Nu väntar vi. Väntar du också? Alla väntar. Kul att vänta. Men roligt. Roliga människor. Bra dag. Jag vet, jag hade så bråttom i morse så jag glömde hjälmen. Men nu är jag färdig. Roligt var faktiskt att jag fick så scouta den senaste platsen vi var på. Så, för de ville ha ett så stort fält och så hade de kollat på ett som de inte var riktigt nöjda med. Så då fick jag komma med ett förslag och då tog jag så här Glumslövs backa som det heter. Så jag var lite nervös när vi var på väg dit för att
om det inte hade blivit bra så hade det kunnat bli rätt jobbigt att man bara hade kört så här en 20 minuter iväg och sen 20 minuter tillbaka. Men de gillade det som var tur. Oh, så det är så här, jag har ju pratat om det här innan. Jag tycker det är så jäkla störigt när man missar att filma vissa så här, tillfällen. Jag har försökt faktiskt bli bättre på att så här, ha kameran på lite längre just för att fånga de här spontana ögonblicken som dyker upp. Men jag missade idag när vi var färdiga där på det sista stället då för mig och Simon. Så hade de ett ställe kvar då för den här Anna. Så var alla så bara, okej, it's a wrap för Andreas och Simon. Och så applåderade alla och så bara, woo, tjo, tjim och sådär. Och det var en sån grej som man ju bara ser på film. Att det händer andra. Och det skulle jag gärna vilja få ha med liksom. Men ja, jag missade det. Så nu lämnade jag ju dem liksom då vid deras sista ställe då, där de ska filma Anna. Det blev kul. När man tror att dagen är slut och man kommer hem och öppnar brevlådan och hittar detta. Det är ett brev från Lovisa. Detta här, alltså det var som Johanna sa när hon såg detta. Vem är denna fantastiska människa? Och det är Lovisa. Alltså lyssna på detta. Andreas, varje vecka skickar jag en hälsning till en person som jag beundrar. Denna veckans hälsning går till dig. Jag är så imponerad av din energi och vilja att göra gott. Du har en unik förmåga att gå före, att göra saker du tror på och få andra med dig längs vägen. Och det bästa, du är fortfarande du. Och sen så fortsätter hon att skriva en massa andra fina saker. Alltså, Lovisa, tack så himla mycket. Alltså, jag blir så himla glad. Jag saknar lite ord faktiskt för att detta är så fint. Alltså att du har tagit din fritid till att sätta dig ner, eller först att bara så här, hitta det här fina kortet och sen sätta dig ner och skriva detta och sen gå till en brevlåda och skicka detta till mig. Så himla fint gjort. Tack så jättemycket Lovisa. Jag vet att jag har sagt tack jättemånga gånger, men verkligen, verkligen, jag blev så himla glad. Anna skulle inte kunna fråga om hon fick kissa där nere nu va? Hon sa det? I'm gonna take Mugo. No, no, I was like, cause this is like a private road. And we're not allowed to be here. And I was like, yeah, if she goes down there, bara, hello, can I use your toilet? Yeah, okay, yeah, cause she's coming back now.